Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag så hade jag tänkt att vi skulle öppna Look Fantastics månadsbox. Den här månaden så fyller Look Fantastic år och det är deras birthday box. Jag vet att det är mycket unboxings just nu, men jag ville verkligen öppna den här. Och sen vill jag också säga att jag har börjat i en typ av ambassadörskap med Look Fantastic. Så tekniskt sett så är den här videon i betalt samarbete med Look Fantastic. Mina åsikter är precis som vanligt mina egna och ingenting har ändrats i format. Det är bara så att jag numera får lite betalt för en viss del utav mitt samarbete med Look Fantastic. Så tack för det Look Fantastic, gud vad roligt det ska bli. Men nu tycker jag att vi öppnar månadens box. Och sen får vi se hur det är här i. Det här är en utav årets bästa boxar alltid, du vet, när de fyller år. Det brukar vara roligt. Limited edition boxar allting i all ära, men det här är alltså ur prenumerationen som man kan få hem varje månad. Det är 6 produkter till ett väldigt bra pris. All information om hur man beställer etc. är här nere. Om man är prenumerant just nu också så kan man få lite rabatt på adventskalendern som jag redan har öppnat här på min kanal. Och för er som inte vet det så var den helt galet bra. Jag ska inte lämna några spoilers, men jag lämnar videon till Look Fantastic öppningen här nere och hur du kan förköpa den om du blir sugen. Men nu ska vi inte snacka mer om det, utan vi ska hoppa direkt in i Look Fantastics Beauty Box Birthday Edition. Och den här, för det första så är ju boxen helt löjligt fin. Typ så här peachig, lite guld, abedvekt, så himla himla vackert. Oh. Katalogen som vanligt, som vi alltid får med. Jag saknar verkligen L-tidningarna, hörni. Jag tänkte på det förra månaden, jag tänkte på det månaden innan, att jag verkligen har saknat L-tidningen. Men ja, it is what it is. September i alla fall 2020. It's peach inside. Let's put it here. Ja, titta bara, jag drar bara någonting. Oh, det första jag känner är en pensel ifrån Luxi. Ni vet att jag älskar Luxi-penslar. Åh, oh, en sån här har jag flera stycken. Jag tror att jag använder en sån här idag. Spelar ingen roll, det här är i alla fall Luxis 209 Large Shade. Det är en ganska fluffig men ändå platt pensel. Jag är ganska säker på att jag använder en sån här idag. Gud, var ligger mina smutsiga penslar? Det här är i alla fall en då platt pensel som man både kan packa på med men också sota saker. Perfekt för såna här typ av sminkningar, perfekt för sotningar, perfekt för allting egentligen. Jag slänger bort plasten för den här kommer jag definitivt att behålla. Absolut älskar Luxis penslar. Jag har många favoritmärken på penslar. Vi pratar mycket penslar på kanalen, om Hiccup etc. Men Luxi gör väldigt väldigt högkvalitativa penslar för en väldigt rimlig prislapp. Och det finns flera stycken olika kit etc. om man är sugna på att testa Luxi. Men I really like this. Det börjar ju bra det här med den här boxen, hörni. Jag stoppar i min hand och drar upp någonting annat. Nästa är ifrån märket Espa och de har ju nyligen gjort en limited edition box ihop med Look Fantastic som jag har öppnat på min kanal. Och en liten spoiler bara, någonting ifrån Espa finns i Look Fantastic kalendern också. Och det här är i alla fall deras Pink Hair och Scalp Mud. Jag är ganska säker på att vi fick den här i full size, tror jag, eller en större size i alla fall. Det här är ingen liten size, men en större size, där är 30 ml i Espa boxen limited edition. Det var för övrigt en av de bästa boxarna. Jag har öppnat så mycket grejer just nu i och med att kalendrarna har öppnat eller börjat, så jag har inte hunnit testa några av de grejerna än. Men Espa är ett lyxigt spa-märke och jag tror att många skulle må bra av att ha en mask eller en skrubb för hårbotten, just för att vi använder väldigt mycket produkter, det blir mycket bildat på, så man behöver få bort det ur hårbotten. Och därför så tror jag att det är många som skulle tycka den här var nice. Så skoj, jag ska testa definitivt. Vad har vi mer då? Här är någonting. Från Diego Dalla Palma i färgen nummer 80 så har vi en läpppenna. Och det här är en matt läpppenna som ser ut att vara en perfekt mauve. Absolutely love this color. Det här är ett nytt märke för mig, men jag har sett det på Look Fantastic. Fått i någon annan typ av grej från Look Fantastic. Om det var kalendern eller en limited edition box nyligen, så jag minns det var inte på rak arm. Men jag har inte hunnit testa än. Så det blir jättekul, älskar läpppennor också. Jag tror att det är någonting som är svårt att hitta riktigt bra vaxiga läpppennor som inte är för vaxiga och torra. Och de får inte heller vara för krämiga, för då sitter de inte kvar, utan de behöver vara lite vaxiga men ändå gå på smidigt, om ni förstår vad jag menar. Jag hoppas att den här är en sån. Den här får vi testa i en testa nytt smink snart, känner jag. Åh, det är någonting ifrån Illa Maska. Men är det här det sötaste jag sett? Oh my god. Det här är
Illa Maskas Oh my god, Beyond Powder. Jag har den här i full size i en mini. Jag älskar minis. Älskling. Jag ska inte swatcha den här, för jag har den här både i en limited edition förpackning, originalförpackningen, och den flytande varianten. Men det här är det gulligaste jag sett. Jag kanske borde spara den här och ha i min lilla rese necessär, för det här är en av mina absoluta favorit highlighters. Så himla fin, den är ljust guld och helt perfekt. Alltså gud vad roligt. Jag fattar att de inte kan skicka mig en full size, för de är värda guld och gröna skogar. Men så jävla gullig, jag älskar allting i mini. Och ärligt talat, sen när gör man slut på en full size highlighter? Det händer inte. Inte ens hos människor som har en highlighter och använder den varje dag när man sminkar sig, så går det åt. Tror du att det går åt mycket i mitt hem eller? Nej, men fantastiskt. Hittills galet bra box. Sedan har vi här någonting ifrån Elemis. Det är deras Pro Collagen Marine Cream. Den här har jag pratat om flera gånger förra året när jag öppnade adventskalendrar. Och redan i år har vi stött på den här. Och det här är 15 ml, det är en riktigt bra size. Elemis är extremt dyrt, men väldigt, väldigt poppis och väldigt värt prislappen, måste jag säga, de sakerna jag har testat. Jättekul. Det här är som sagt en kräm som jag tror att extremt många människor skulle tycka om och jag insåg att jag har den här nere. Som att de skulle tycka om och använda. Så jättekul. Än så länge är det bara vinnare i den här boxen. Det händer inte ofta, kan jag säga, att en box bara har vinnande. Vi ska se vad det sista är. Nämen. Ifrån det brittiska märket, eller jag tror i alla fall att det är brittiskt, ifrån märket Brushworks i alla fall, så får vi en full size, ser ut som Jade Roller. Den är givetvis plomberad då. Den här kommer jag inte att ha kvar, för att jag har en sån här. Tyngden. I like it. Jag vill testa den. Jag testar den på handen då. För den spritade jag precis innan det här. Feels good. Jag tror att många tycker om det här. Det är ju helt enkelt för att ta bort vätska och svullnad ur ansiktet. Så det är ju inte någon mirakelverktyg, men jag tycker att det funkar riktigt bra. Jag som har en tendens att vara väldigt, väldigt svullen och samla på mig mycket vätska. Jättekul. Jag har en sån här ifrån Look Fantastic redan. Som är en Rose Quartz roller från Herbivore. Som, jag vet inte om man säger så. Herbivore. Som är fantastiskt bra, som jag tycker jättemycket om. Så att jag tycker om konceptet jättemycket. Det är bara att det här är en typ av produkt som jag inte behöver flera stycken. Fast mitt hoarder hjärna bara, I love it, I need to keep it. Men realistiskt så behöver jag inte det. Var det allt? Eller var det allt? Som att det var något dåligt, det var allt. Shit, vilken bra box. För att vara en månadsbox så var den här helt galet bra. Jättekul med J-brollen. Jag tror verkligen att jättemånga skulle tycka om en hårskrubb. Absolut fantastisk kräm från Elemis. Fenomenal highlighter ifrån Illa Maska. Borsten, en typ av pensel som jättemånga kommer tycka om. Ingenting supersnischat liksom. Och en läpppenna. För, fantastiskt. Tre stycken sminkprodukter, det är väldigt ovanligt. Och jag tror väldigt populärt. Så det här var faktiskt en av de bästa boxarna från Look Fantastic på väldigt lång tid. Passande när jag nu då har gått in i ett typ av ambassadörskap i med Look Fantastic. Jag hoppas att ni gillade den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte gör det. Jag öppnar ju massa adventskalender, så det kommer massa här efter. Missa inte att titta på Look Fantastic adventskalender. Det var en helt fantastisk adventskalender. Tack så mycket för att du är här och tittar som sagt. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!